De senaste 150 årens utveckling har inte varit så bra för vår jord. Vi har skövlat regnskog, tömt haven på fisk och fyllt atmosfären med växthusgaser. Forskare är överens om att vi måste ställa om nu och verkligen leva mer hållbart för att inte förstöra jorden. Jag håller verkligen med. Det är dags att vi gör något åt det. Ju fortare, desto bättre. Jag tycker att det är bra att Sollentuna kommun har tuffa miljömål och arbetar för att uppfylla klimatmålen i Agenda 2030, som är FNs hållbarhetsmål för hela världen. Det är bra att FN också driver på för att få bort fattigdom och svält och att de jobbar för jämlikhet och mänskliga rättigheter. Jag har tittat på kommunens digitala miljöutbildning och jag gillar den verkligen. Många intressanta frågor som jag fick klura på. Till exempel vad cirkulär ekonomi och ekosystemtjänster egentligen innebär. Jag tycker att det är bra att alla som bor här kan göra utbildningen. Jag blir stolt och glad när kommunen gör bra saker för miljön. I min familj äter vi redan mindre kött och försöker handla mest ekologiskt. Jag försöker laga prylar istället för att hela tiden köpa nytt. Jag och några kompisar funderar också på att starta en handel för begagnade saker. Fixa gamla cyklar och datorer. Det finns mycket man kan göra för miljön om man bara tänker till. Vi är många som bor här i kommunen. Om vi alla hjälps åt att leva miljösmart kan vi förändra mycket. Jag hörde en bra grej. Vi ärver inte jorden av våra föräldrar. Vi lånar den av våra barn. Ganska bra sagt.